I Skagen Global söker vi brett för att hitta guldkornen på den globala aktiemarknaden. Det är tre saker som utmärker fonden. För det första, vi har ett nästan obegränsat globalt mandat. Det ger oss möjligheten att investera i undervärderade bolag i alla länder och sektorer. För det andra, samma sak med storleken på bolagen. Det kan vara små, medelstora eller riktiga globala bjässar. Och för det tredje, fonden har en lång investeringshorisont, åtminstone 3-5 år, vilket innebär att vi inte låter oss styras av nästa kvartal utan ser mycket långsiktigt på våra investeringar. Vad då vi letar efter? Jo, bolag som ofta är verksamma inom en strukturellt attraktiv sektor där de har klara konkurrensfördelar, såsom en stark marknadsposition, utpräglad prissättningsförmåga eller hög kundnytta. En annan viktig faktor är att bolagen drivs både skickligt och ansvarsfullt med integritet av bolagsledningen. Det ska hantera bolagets kapital med samma omsorg och eftertanke som det spenderar sina privata medel. Vi anser att detta är nödvändigt för att skapa ett betydande aktieägarvärde över tid. Vad ska man tänka på då innan man investerar i Skagen Global? Jo, man ska tänka långsiktigt. Undvika frestelsen att spekulera kortsiktigt, utan istället tänka långsiktigt, vilket vi tror är nyckeln till framgång. Get rich slow, som vi brukar säga. Så med Skagen Global får man en bred global fond med noggrant utvalda undervärderade bolag, och vi tror att detta är en utmärkt bottenplatta i en långsiktig diversifierad sparportfölj.